Idag möter den svenska skolan flera utmaningar, såsom lärarbrist och växande skillnader skolor emellan. Men i tider av förändring uppstår också nya möjligheter. Vi på Sanoma vill undersöka hur vi, tillsammans med andra, kan hjälpas åt att utveckla skolan åt rätt håll. Häng med oss i jakten på världens bästa skola. Idag har jag åkt för att träffa Lars Bjerhem på Martella Group, som är specialister på arbetsmiljöer. Vi ska diskutera hur fysisk miljö påverkar hur vi trivs och vad vi presterar, och hur en bra lärmiljö kan bidra till en bättre skola. Vad är en bra arbetsmiljö i skolan? En bra arbetsmiljö i skolan, det är en miljö där lärare och elever kan samspela. En miljö som stödjer all form av lärande, och då ska möbler och inredning stödja den verksamheten. När man har en lyssnande eller en miljö där du vill ha en pedagogisk föreläsning, så ska miljön stödja det också. Hur skulle du säga att arbetsmiljön i skolan påverkar resultaten? Har man inte en bra miljö att arbeta i, så kommer det inte stödja det lärandet som eleverna behöver ha heller. Är det någonting som skiljer arbetsmiljön i skolan jämfört med företag? Inte egentligen. På ett sätt ja, men på ett annat. Just när det gäller den här möjligheten att kunna vara flexibel i sin miljö, så skiljer det ingenting, tycker jag. Svenska skolan har tyvärr inte kommit dit ännu, men egentligen inte. De har alla möjligheter. Och hur ser det ut i svenska skolor idag vad det gäller arbetsmiljön? Väldigt statiska miljöer. Du har lärsalar, du har eller klassrum som de kallas för, och du har korridorer, och du har dina NO-salar och så vidare. Och det är klart att vissa av de här salarna måste du alltid ha, på grund av att det har med den typen av verksamhet att göra, där man behöver göra laborationer och så vidare. Men i alla övriga miljöer så kan man ju utveckla betydligt mer. Skolor har ju olika profil och olika pedagogiska upplägg och sådär. Innebär det att man måste ha olika arbetsmiljöer i olika skolor? Nej, behöver det inte. Men däremot så behöver man ju fundera på hur stödjer din pedagogik, hur kan den stödjas av den möbler och den inredning du använder? Det här med digitalisering kommer ju nu mer och mer in i skolan. Man använder datorer och plattor och sådär. Hänger det ihop med den fysiska miljön? Ja, det också. Du har ju en hel del miljöer där du behöver ha, dels behöver du el. Det är en ganska enkel sak, men det är inte överallt det finns el, så du behöver alltid ladda någonting. Men du behöver också ha en miljö där du kan sitta med ditt digitala medie och använda för att det ska fungera. Och det är inte alltid en skolstol fungerar att sitta med ett elektroniskt medie, utan det kanske behövs stöd utan en soffa eller en läktare eller vad det kan vara. En miljö ska inte vara en miljö, utan det ska vara ett ställe där du kan förändra. På företag så är det ju en trend det här med aktivitetsbaserade arbetsplatser. Kan man tänka så i skolan också? Alla dagar i veckan. Ingen människa vill bli inlåst i ett rum. Det är ganska enkelt. Vi vill ju att barn och ungdomar ska utvecklas. Och det är klart, det är precis samma som vi. Det är skilda bara för att vi är mindre och kortare. Vi har ju samma behov av att kanske sitta i en lugn soffa någonstans och softa och fundera på vad jag gör. Och likadant som att nu måste jag vara högkoncentrerad. Jag behöver sitta i lugn och ro, stenfokuserad. Och då måste jag ha den miljön också. En typisk skola i Sverige idag består av en massa olika rum. Och när man pratar om nya innovativa arbetsmiljöer så pratar man inte om rummen på samma sätt. Innebär det att vi måste bygga om skolorna? Till en viss del, ja. Vi behöver öppna upp dem lite och vi behöver förändra dem. Sen måste man ju vara medveten om att en svensk skolmiljö idag är en väldigt bullrig och högljudd miljö. Många skolor har ju svårt med ekonomin och man vänder på slantarna och sådär. Vad kan man göra om man har begränsade resurser? Ja, man kan göra det som jag tycker alla skolor borde göra. Man kan använda de avtal, ramavtal som SKL och alla andra har utvecklat över massa år. Det betyder att de ska kunna vända sig till dem. De ska kunna göra en upphandling. De ska kunna vända. Och i Finland använder man ting som heter reverse bidding. Det betyder att skolan talar om hur mycket pengar det finns. Och sen talar man om för de avtalsägarna att vi behöver en ny lokal. Vi behöver en hjälp med de här sakerna. Vad kan vi få för de här pengarna? Och sen har du ett antal inspiratörer från olika företag som kan de här sakerna, som kan hjälpa dem och stödja dem. Grunden att stå på, den finns redan. Det är bara att jag tror att skolor och kommuner är alldeles för dåliga för att utnyttja sina resurser på rätt sätt. Istället så försöker man göra
billiga lösningar, för man har delegerat ut ansvaret så långt så att de som sitter längst ut, de är inte ens medvetna om att det finns en grund att stå på. Så jag tror att där finns en jätteförbättring för alla kommuner och landsting, alla som har en skola eller ett universitet att kunna använda sig av och göra betydligt bättre. Om man har insett att man vill jobba med att utveckla sin arbetsmiljö i skolan, man har små resurser ekonomiskt, finns det några såna här små saker som alla borde kunna göra? Ja, du kan ju förändra i din miljö. Du kan ju gå till lärarrummet och stjäla soffan och ställa längst bak i klassrummet eller mitt i klassrummet om du vill ha den där. Släng ut några bänkar och ställ där soffan stod då. Det tycker jag är en bra förändring. Du får ett annat sätt att vara aktivitetsbaserad. Du får ett sätt där du kan sitta och ta det där lilla samtalet. Lyssna på någon annan som pratar. Så det handlar om att skapa flexibilitet egentligen, och det kan man göra med små medel? Ja, det kan du göra i det. Idag så brottas ju svensk skola med många utmaningar. Det är brist på lärare till exempel. Kan arbetsmiljön på något sätt ha en roll här? Jag tror att den har en jättestor roll för lärarna. För trivs läraren så är läraren nöjd och vill jobba på ett ställe. Är det en miljö som är ohämmat med extrema ljudnivåer, dålig betalning, föräldrar som alltid kritiserar dem. Det är klart, en sån skola har ju svårt att behålla sina lärare hur det än är. Men jag tror att en schysst arbetsmiljö och där elever trivs, det tar ner hela ljudnivån, hela tonen på skolan. Jag tror att man får en softare miljö, man får en trevligare miljö och man får, när man har gjort renoveringar, alltså klotter och allting sånt försvinner ju på skolor. Och där trivs man ju bättre än man gör i en skola där det är ritat på väggarna, där skåpen är upprutna och så vidare. Så att, visst, det är en jättestor skillnad om du har en miljö där du trivs. Och det tror jag är bra för lärarna. Berätta på vilket sätt en bra arbetsmiljö skulle kunna göra läraryrket mer attraktivt. Jag skulle vilja börja med att titta på pedagogiken. Hur är det en pedagogik som jag vill stå för? Och så börjar den änden. Sen skulle jag fortsätta ner. Okej, vilken miljö vill jag ha för att göra det här jobbet på? Det är det som styr hela verksamheten. För jag tror att en lärare som är delaktig har lättare att trivas än en lärare som är tilldelad en uppgift som han ska, eller hon ska lösa. Om du skulle nämna tre åtgärder för att skapa världens bästa skola. Det första är flexibla inlärningsmiljöer. Det andra är inspirerade elever och lärare. Det tredje är användarvänlig design.